terroristbrott, blev domen. Var det en självklar bedömning? Lagen om straff för terroristbrott uppställer två krav för att mord och andra brott ska kunna bedömas som terroristbrott. Det är ett objektivt krav på en fara för staten. Och det handlar också om gärningsmannens uppsåt och avsikt med det hela. Den bevisning som åklagaren lade fram i den första delen är enligt min mening övertygande. Och i den andra delen om vad Rahmat Akilov ville uppnå så var han själv ganska tydlig med det. Man ska också ha klart för sig att det handlar om vad det här begreppet att staten kan skadas. Det är vad lagtexten betyder. Det handlar inte om att hela Sverige ska gå under. Akilovs försvarare menade ju att Sverige stod pall, att demokratin klarade det här och den här påfrestningen och därför skulle det inte bli ett terroristbrott. Men varför avvisar ni det? Av just det skälet att lagen inte ställer det kravet. Alltså Sverige har stått pall. Demokratin har klarat sig. Vi har genomfört rättegången på, tycker jag, ett bra sätt som har respekterat alla. Och det visar ju att Johan Eriksson har rätt i sitt påstående. Men icke desto mindre så har det haft stor påverkan på landet ändå. Tillräckligt mycket för att kunna klassificeras som ett terroristbrott. Mm. En nästan lite filosofisk fråga, men när det här bedöms vara ett terroristbrott så är det ju i samma stund först nu officiellt erkänt att han har lyckats i sina egna ögon. Hur tänker du kring det? Ja, jag vet inte hur man ska se på det. Han har å andra sidan inte fått något erkännande från sin organisation. Eller den organisation som han påstod sig representera. Mm. När det gäller ersättningarna till efterlevande och överlevande, här får de inte allting de har begärt, inte alla typer av skadestånd till varje enskild klient som de har begärt. Hade du önskat att staten sedan tidigare gett Brottsoffermyndigheten i uppdrag att betala högre skadestånd så att ni också hade kunnat sträcka er längre? Några sådana aspekter lägger inte jag på bedömningar av den här typen. Jag försöker tillämpa gällande rätt helt enkelt. Vad kan du säga om skadestånden generellt? När det gäller kränkningsersättningen till de direkta brottsoffren har vi gått något utöver de schabloner som brukar tillämpas. När det gäller ersättning till de efterlevande anhöriga så har vi kommit fram till att det finns inte utrymme för det. Att frångå den schablon som gäller, som är mycket striktare. Och kränkningsersättning, det ska gå till brottsoffer. Och det är de efterlevande inte i det här perspektivet. Även om de såklart har lidit mycket av vad som hänt, det förstår jag också. En sista fråga. Kanske vill du inte svara på en personlig fråga, men hur har det varit att ha hand om hela detta mål och alla de berättelser ni fått höra? Det har varit en stor anspänning på många sätt. Det är den erfarenhet jag inte hade velat vara utan, men jag är glad att det är klart. Tack så mycket. Tack.